nu har jag väl inriktning på amerikanska traktorer enbart egentligen. Du hade väldigt mycket traktorer. Ja, det är fullt det är det ju som sagt var. Men varför har du så många traktorer? Ja, den frågan kan man ställa sig och då brukar jag svara ja, varför inte? Det är ju kul att ha liksom. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Läget? Ja, det är helt okej. Fint väder idag, vet du. Ja, det är det. Inte så fruktansvärt varmt. Nej, jag inte regnade heller. Nej. Hör du traktorer? Ja, men det känner jag till. Ja, och du hade fler än en såg jag. Ja, det har några stycken till, det har jag. Så att det finns fler än en, ja. Hur många traktorer har du? Ja, sist jag räknade så var det 146. Och det gjorde jag på juldagen. Jag brukar gå en sväng på juldagen och räkna och se om det har tillkommit någon eller om det har försvunnit någon under året. Men varför har du så många traktorer? Ja, den frågan kan man ställa sig och då brukar jag svara ja, varför inte? Det är ju kul att ha liksom. Ja, jo. Ja, det började väl med att man köpte en traktor och tyckte det var häftigt. Man skulle ha en veterantraktor och som så många andra så började det ju med en BMW Victor. Det skulle man ju ha för det var ju liksom häftig gång på den och häftigt ljud. Va? Så då köpte jag en sån och sen blev det en till och det blev 3 och sen så blev det 7 och sen kom jag ihåg att jag hade 12 och då tyckte man fan wow, nu har jag 12 traktorer, nu har jag många va, men sen efter det vet jag inte vad som hände, det bara spårade ur helt enkelt så det blev några fler än 12. Blev det. Är det något speciellt märke nu då? Ja, nu har jag väl inriktning på amerikanska traktorer enbart egentligen. I början så då sög man åt sig allt i veteranväg och skulle ju samla på alla märken men jag har ju kvar dem också men det som jag köper in idag så är det enbart amerikanskt i så fall. Så det är Famal och John Deere och Minneapolis Moline och Oliver och de här klassiska amerikanska märkena då som jag tycker är intressanta i dagsläget. Ja, vi kan gå in här och kolla lite. Det står ju ganska packat här. Det är ju så att det hade varit fan som enklare att samla på frimärken kanske. Det hade inte tagit så stor plats. Men det är inte lika kul. Och det hade varit svårt att ställa ut alla dem på åkern med för då det hade ju blåst iväg direkt. Så traktorer blir det istället. Det här är en John Deere modell D. Och det är en 50-årsmodell är denna. Jag hade ingen sån och jag tyckte den var så jävla häftig så att då tänkte jag en sån måste man ju ha bara. Jajamän. Ja. Och det går inte att komma ifrån utan att den är häftig. Om man tittar här, kolla här bara till körställningen här vet du. Vilken konstruktion. Och sitta ena här bak och sen så jävlens lång växellåda här fram hit och mätarna där. Det är ju väldigt udda. Varför flyttade man inte fram alltihop och sitter här fram? Det kan man fråga sig. Men visst, det blir jävligt mäktig syn. Ja. Det blir det. Den här tillverkades i väldigt, väldigt många år. Jag tror att de började någon gång på tidigt 30-tal med denna modellen, modell D. Och sen var den med fram till någon gång på mitten på 50-talet. Utan en större förändring, lite kosmetiskt bara med utförande på grill och huv och lite sånt. Va? Men annars så är själva grundtraktorn var ju med väldigt, väldigt länge. Jag har det här en Lance Bulldog. Tändkuletraktor helt enkelt. Och denna är från 1928 om jag inte minns fel. Så den har ju några år på nacken givetvis. Det är ju en tändkuletraktor så då måste man ju värma med gasol, värma kulan inne i här då. Man blåslampa underifrån då va. Och sen sitter dieselpumpen här vid sidan får man ge den ett par pump där va. Och sen själva startmotorn får man ju agera själv. Och då har de gjort sån finess att man har en lucka där. Och sen så tar man bort ratten va. Och sen hivar man i den i där. Och sen svänger man på så här så startar den ju då va. Och så ska man helst få ut den lite snabbt med då så inte den blir kvar där innan det börjar gå igång. Och sen tillbaka med ratten igen. Vilken jävla uppfinning. Jajamän.
Då har man ju liksom alltid startveven med sig. Det är ju en finess. Och här har vi ju en svensk traktor, en John Deere-kopia. GMV 25 heter den. Tillverkades ju här i Älmhult, så det är bara 7 mil härifrån. Enligt sägen så, eller sägen, det var ju så att de köpte ju in en GMV-traktor och plockade ner den och kopierade den ju rakt av egentligen. Sen blev de ju stämda på det där, men det är ju sägen, eller om det är sanning det vet jag inte. Men de klarade sig i alla fall på, de hävdade att den här traktorn var byggd i millimetermått och John Deere var byggd i tum. Men det, ja jag vet inte. Men så säger det i alla fall. Och historien på denna är att jag köpte den ute på Tjörn, ute vid kusten då, på en ö. Och där stod den nedvuxen i hasselbuskar eller vad det var en snår i alla fall. Väldigt, väldigt rostig var den då. Jag hade ju varit där i saltbriset där då från havet. Så jag upp där med min Scania glad i hågen och de hade ju då dragit fram den lite så att jag kunde komma åt den med, jag har kran på den Scanian och jag stroppade den och skulle lyfta upp den på lastbilen och då delade den sig i 2 delar. Ramen brast här vid, det var upprostat här, så att den brast rakt av ramen där och sen så vek det ihop det bara vek sig hela huven här vid så det blev som ett V så här. Det bara vek ihop så traktorn så stor. Det är ju mycket nytillverkat på denna, det är ju nytillverkad ram och huv och tank och grill och sitsar, plåtar och allting sådär ju. Och sen motorn har ju varit nere och renoverats, det var ju att byta alla lager i växellåda, det har stått vatten i, det var ju upprostat överallt liksom. Det var ju till och med rosthål inne i hydraultuben som var till 3-punktslyften. Så hade det också stått vatten i så den var rosthål i den ståltuben där. Så det är ju rätt många timmar nerplöjt på en sån här. Men nu fungerar den och startar och går. Jaha, det är en Fordson Låglund där ja. Den traktorn vet jag egentligen ingenting om. Jag köpte den på en auktion uppe i Linköping. Det var en gårdsaktion där uppe. Eller om det var samlingsaktion kanske. Den var ju väl i ordning. Den är ju renoverad och målad givetvis någon gång. För inte så jättelänge sedan. Ja, här har vi en Massey Harris. Så det är ju en amerikansk traktor detta. Diesel i den. De flesta var ju med bensinfotsken. Men detta är ju en diesel. Men är det före Massey Ferguson då? Ja, som heter Massey. Exakt, precis. Jajamän. Då samarbetade han med en som heter Harris då, den här Massey då. Och då blev det Massey Harris. Sen så avslutades väl det samarbetet, jag kan inte när det var någon gång. 50-talet kanske, 40-50-talet någonting. Så blev det ju Massey Ferguson istället sen då ju. Och den här finns ju i 2 utförande med diesel, antingen med 6-cylindrig diesel eller med 4-cylindrig diesel. Och detta är det med den lilla 4-cylindriga dieseln. Sen har vi någon Farmal DF diesel där bakom. Det är en tidig diesel den, precis i början på 50-talet när de började med diesel. Några Porsche-traktorer som står där. Är det ett par stycken olika. Så det. Och här har vi en David Brown, Cropmaster. 40, om det var 47 eller någonting på den här för mig. Den här är lite rolig historia bakom egentligen för jag var ute på ett jobb utanför Laholm. Jag skulle reparera en maskin där och kom och körde på, det var en liten grusväg bara och så var det en gård där och grusvägen gick förbi gården och sen så bakom där laggon så var gödselplattan och så var det lite snedtak utanför gödselplattan där och då stod denna under snedtaket. Och den har ju stått där väldigt, väldigt länge och så jag fick syn på wow, där stod en traktor och så stannade man givetvis och gick och tittade på den och fan, jag tyckte den var så himla komplett liksom. Originallampor och allting, det var helt orört, intakt och så. Så jag kände på motorn, jo fan, motorn gick runt ju, men den hade stått där på gödselplattan så det väldigt länge, däcken var ju kass och så. Så det hade ju rostat något oerhört på fälgarna så de hade ju rostat av fälgbanorna. Jag gick och knackade på och så öppnade en gubbe och så frågade jag om traktorn var till salu. Ja, vilken traktor, sa han. Jag har ingen traktor, sa han. Jo, men den som står bakom laggon där på gödselplattan. Ja, så den gamle. Ja. Menar du att du vill köpa den, sa han då. Ja, det vill jag, sa jag. Så då blev det så att jag köpte den. Och sen så tog jag hem den hit och den såg ju riktigt
riktigt anskrämlig ut, för den var så grov rost på, så det var fan med som den var som en frottéhandduk hela traktorn kan man säga. Så grov rost var det på överallt va. Ja fan, motorn gick runt och jag öppnade fördelaren och putsade till brytarna. Och ja men fan det var gnista, jaha. Så jag slog i bensin i förgasaren. Och tryckte till på starten och den jävla startade direkt. Direkt startade den med en gång. Och jag rengjorde inte ens förgasaren. Det var ju helt fantastiskt. Och jag vet inte hur länge den har stått där men jättemånga år. Kanske stått i 30 år på samma ställe. Och den bara hoppade igång och så bara gick den. Så jag bara körde av den med roterande stålborste bara för att få den allt lösa då. Och sen så har jag gnott in den med lite olja bara. Och sen har jag inte gjort. Men jag bytte ju fälgbanorna då. Och gjorde jag målade till fälgarna lite. Det är sånt där som man inte glömmer bort liksom. Sådana här minnen som är lite kul. Ja, här har vi ju en John Deere A-modell. Här ser man ju ganska tydligt att de kopierade av den när de då gjorde de här GMV-traktorerna. Ja. För det är ju väldigt lika varandra då ju. Om man tittar både på hur alla plåtar är pressade och allting. Det är ju i stort sett identiskt va. Och det är väl en 47 denna tror jag, har jag för mig årsmodellen var. Den är köpt i USA den, så den kommer därifrån. Den startar och går, så den kör jag med lite på sommarna ibland faktiskt. Så det är inte så hemskt länge sedan den var igång. Och sen har vi Munktell, här är ju tänkul traktor, BM20. Är det ju här med man värmer på kulorna här då, det är ju med inbyggd värmare på dessa. Här, man får koppla tryckluft till denna slangen här. Det finns trycklufttank som ska vara till det egentligen, men ja, det är ju så med gamla tankar, man vet ju fan inte om det hur det är med dem va? Så jag brukar koppla en extern slang istället. Och sen blåser det på med värme där. Och när de blir röda och fina och man brukar känna det att det börjar bli varmt i kylarslangen här. Då är det ju så att man vrider fram motorn så att man får den kolven i topp där. Och sen så går det tryckluft in här och så öppnar man ju den kranen. Snabbt slå upp den bara så man slår in tryckluft i den cylindern. Då slår ju tryckluften ner kolven och då ska jag tända på den andra cylindern. Då ju. Så det är ju det så startmekanismen fungerar. Det är inte så där att man bara kan hoppa upp och starta och ge sig iväg. Den kommer ifrån Lidköping och gick på en gård där uppe. Man hade haft 2 stycken BM20 på den gården och sålde båda i samma affär. Så jag köpte bägge och detta var den som var bäst utav dem. Så den har jag sparat precis som den var när den kom. Den är inte rörd någonting mer än att jag har gjort vid motorn lite och gått igenom den och smörjt upp den och så den går. Och sen så har jag velat spara den som den är. Den andra var dock sämre. Det var rosthål i huven och sådär. Så den var risiga. Så den har jag renoverat och målat så att den står på ett annat ställe, kan vi titta på senare. Så den ena är sparad som den var och den andra är igengjord. Och här har vi en John Deere. Det är ju rätt stor kloss, nästan lite svår att se när det bara står med baken ut. En John Deere 70 diesel heter den. Och det är ju 2-cylindrig diesel. Är det och är så jävla stor dieselmotor. Och bara 2 cylindrar, så då går det åt en liten bensinmotor för att starta dieselmotorn. Så att det sitter batteri under sitsen som då är till startmotorn som sitter här, den elektriska. För att då starta den 4-cylindriga bensinmotorn som sitter inne i här. Och då startar man den och så vrider man upp den på fullgas i stort sett. Det är ett jävla rus i den för den är en 2-taktsmotor. Och sen när det är gjort så är det en stor spak på den sidan. Då rycker man till i den spaken och då
slår den motorn ut som en startmotor, då börjar veva igång den stora motorn då, va? Då startar den. Sen kan man stänga av den lilla motorn och så åker man på diesel. Här har vi lite till, då har vi en Volvo här T43 Hesselman. Eller Trasselman som de kallade dem. För det var ju också dieselns linda när den började med dieseltraktorer. Det var lågkomprimerat. Så att då går det åt både insprutningspump till diesel och spridarna till diesel och tändstift. Så att du måste ha allt måste fungera för att det ska gå. Har du inte gnistan så då går han inte ändå, även att det sprutar in diesel. Va? Så man startar den på bensin genom att pumpa in bensin. Några pumptag så du får in bensin och då tänder ju tändstifterna bensinen och sen börjar det tända på dieseln då. Och det är så lågkomprimerat så att kör man dem tomma när de inte får dra något eller får gå tungt så då går de dåligt också. Och vill gärna sura på stiften och hålla på. Va? De ska gå och dra så jävla tungt så det ska stå en eldkvast ur avgasröret. Då går den som allra bäst. För då är det hett i motorn och då trivs den. Va? Den här kommer ner från Skåne, köptes på en auktion där nere. Ja, här har vi ytterligare en Massey Harris här, fast det är en lite mindre modell, 20K. Den kommer ifrån Lenhovda heter byn, det är bara 2 mil lite styvt härifrån. Och den hade gått på en vägsamfällighetsförening, köptes den till från början i Norrhult, sen var den där några år. Väldigt kort tid egentligen och sen så köpte den här gubben den då som hade den i Lenhovda. Och när han köpte den så byggde han ett garage till den där den stod ganska omgående. När han hade köpt den sa han så byggde jag det garaget. Och där, nu var han var nära 90 år gubben nu och skulle då sälja gården. De ville inte ha en traktor, de som skulle köpa stället. Så då kontaktade han mig och undrade om jag ville köpa den. Så jag var ute och tittade på den och då blev det affär. Och sa han ju då att jaha, sa han. Den har stått här inne i detta garaget, den har stått varenda natt, sa han, sen jag köpte traktorn, sa han, så har den stått här. Så den har ju fått stå inomhus hela tiden. Nu har den hamnat här, nu är den inte riktigt inomhus hela tiden, men man försöker i alla fall. Så det är lite roligt när det är lokalt och att den får vara kvar på bygden. Sen har vi ett par ångmaskiner där. Det är en Munktell-maskin den. 34 hästkrafter är den på, så den är en rätt så stor pjäs. Den har drivit ett sågverk utanför Högsby. Har vi ytterligare en amerikansk traktor till, en Farmal H. 39 års modell. Inköpt nere i Skåne kommer denna ifrån. Och det är lite kul när det bara är ett singelhjul fram så det är en trehjulig traktor. Märks ingen större skillnad. Fördel är ju att du får ju en jädra vändradie. Du kan ju slå det nästan på tvären. Så du kan ju vända så tvärt så att hjulet snor av sig själv runt, va? Att det står helt still. Det är inga problem. Och det är ju likadant på dessa som här är ytterligare en amerikansk. En Farmal, en tidigare modell, en F20. Så här är vi nere på 30-talet. De har ju ytterligare en annan finess på dessa som jag tycker det är jäkligt häftigt. Och det är det då att då går det vajer här som går till bromsarna. Ju mer du styr, ju mer låser den styrbromsen. Så när du har ratten fullt svängd åt det ena hållet, då har du full styrbroms också. Det är ju rätt fantastiskt, så det sköter sig själv. Och det var ju så till radodlade grödor, det är ju det ska vara till, när hjulen är ihopställda så här. Och då när du kom till slutet av dina raden med grödor då, va? Då bara slår du runt ratten tvärt, va? Då vänder ju det ena hjulet och går tillbaka i samma spår som du kom då. Va? Och det kan du aldrig göra om du har en vanlig framaxel, traditionell framaxel. Kan du aldrig få hjulen till att vika så mycket så att du kan slå runt och gå tillbaka i samma spår. Så där var de tidiga. Jaha, här har vi en amerikanare till, F14. Det är ju då en lillebror till den F20 som vi tittade på. Man ser det ju på konceptet, det ser ju exakt likadant ut. Fast detta var ju då en mindre modell. Jaha, här har vi en amerikanare till. BF Avery heter denna. Och den
såldes utav Kooperativa förbundet. Alltså Konsum. Så du kunde alltså gå in och köpa mjölk och ägg och en brödlimpa och så kunde du köpa en traktor också. Och det är fantastiskt. Historien bakom denna vet jag inte så mycket om tyvärr. Mer än att jag har köpt den på en jättestor dödsbosaktion som var uppe i ovanför Motala för några år sedan. Det var en samlare som heter Bruno Dahl där som gick bort. Sen hade han en jättestor dödsbosaktion där det såldes, jag vet inte hur många det var, men det var väl 150 traktorer kanske som såldes på en dag där. Oj. Och då köpte jag denna traktorn. Jag har inte gjort så mycket med den mer än jag har smörjt upp det mesta och sett till så motorn funkar och gått igenom det lite så. Ytterligare en amerikanare är den, ja. Och den heter Minneapolis Moline. Och det är 52 års modell. Denna modellen heter Z. Ja, det är ju också en jävligt häftig traktor tycker jag. Också med det här stuket att man sitter långt bak, lång rattstång och det här amerikanska stuket och ihopställda hjul fram. Och de har en väldigt speciell motorkonstruktion. Motorn är ihopsatt i enheter kan man säga, som är bultade. Så man kan bulta loss toppblock och du kan bulta loss hela cylindern ifrån blocket. Du kan dela blocket för det är ihopbultat i delar. Då, va? Det är en konstruktion som jag inte har sett att någon annan har och det är lite häftigt. Lite imponerad är man ju utav olika konstruktionslösningar, hur de löste det förr då, va. Man tittar på det så blir man fascinerad och wow, de har gjort så och de har gjort så. Och ibland så kan man bara komma tanken liksom att oj, hur fan kunde de lösa det på det viset? Men ja, det är så. Jaha, vi pratade ju tidigare om en BM20 som jag hade köpt där det var 2 stycken och en var renoverad och inte. Här har vi då kommit fram till den andra som är då renoverad utav dem. Och det är ju då en likadan som vi tittade på innan med, ja det är ju med tändkulemotor och samma precis upplägg med starten på det då ju. Samma årsmodell på dessa 2 traktorer. Inte jättemånga nummer ifrån varandra i tillverkningen heller. De har ju alltid gått ihop som ett par på samma gård och ja, då tänkte jag att då får de vara kvar här som ett par. Då kan jag ju inte sälja en. Det går ju inte. Här har vi ju då lillebrodern till BM20 som heter BM10 då. Kommer ifrån Mullsjö, köpte jag den. Också i bedrövligt skick. Den har stått ute väldigt länge så det var stora rosthål här ovanför batterihållare och skärmarna var dåliga och sådär. Så det blir lite för dåligt att spara den när det är så tycker jag. Om den är hel och plåtarna är hela och helst om man ser lite kvar utav originaldekaler och så vill jag gärna spara det på det viset som det har varit alltid. Men när det är så dåligt så det är rosthål och det blir ett redigt vrak då kan man få tillåtelse att renovera upp dem tycker jag. Och här har vi en case. Och vad var det för årsmodell på den? Det var nog 36 någonstans har jag för mig. Den vet jag egentligen ingen historik om utan också köpt på en live-aktion bara. Ja, det är en cool amerikansk traktor helt enkelt. Det är bensinmotorer de flesta som är här är det. Det är ju i alla fall stationära motorer. Och då är det ju så att ett tag så höll jag på att samla på dem och då gick det så här att det blev ju rätt många av dem med. Gjorde det ju. Så, och en del sparade i originalskick och en del är ju då renoverade och uppmålade och lite finare då ju. Det finns lite olika utav varje där. Och där har vi en ångmaskin. Den är från 1890-talet den. Så jag sa till min sambo att den var så fin så vi kunde ha den i tv-rummet men hon höll inte med mig riktigt. Hon tyckte inte att den passade där. Jaha. Här har vi en fransk traktor som heter Venduvre. Och vad jag har sett och vad jag har hört folk som har varit här och som jag har pratat med så är detta det enda exemplaret som finns i Sverige utav denna traktorn.
Alla som har kommit hit har frågat vad är det för något och det har de aldrig sett innan. Och jag har pratat med jättemycket traktorfolk och det är ingen som känner till det. Om det nu är någon som tittar på detta som har en Venduvre så får de gärna höra av sig. För det vore roligt att ha reda på om det finns någon mer i så fall i Sverige. Och den är tillverkad i Frankrike på 50-talet. Och detta Venduvre köpte sedan upp utav Ali Chalmers och de la ner det märket direkt. Så att det finns inte kvar. Utan det var bara några år som de höll på. Och tittar man på den så har de nog kollat väldigt mycket på en Deutz. Man tittar på den serien som hette FL2 och FL3 och så vidare. Då de Deutzarna som var där. Det är väldigt likt det är alltihopa då. Man undrar hur den har hamnat i Sverige. Ja, det kan jag svara på direkt du. Jaha. För jag har själv köpt den i Frankrike. Så att det är inte alls svårt. Så är det. Och det var likadant där att det var en auktion som var där och då dök den upp. Då tyckte jag den var så himla udda så då tänkte jag kan inte låta bli. Sen är det väl mer lite vanligare som står här. Fordson Dexta, Grolle Diesel. Jag är ju egentligen ingen Grolle-fantast. Det är ju så många som samlar på grollar och de finns ju i överflöd tycker jag ju. Så att det har blivit en diesel i alla fall. Det är ju de som har tillverkats i minst utförande så att då tänkte jag då får det bli en sån i alla fall. Volvo T25, också lokal anknytning, nysåld i Ör som bara är 2 mil härifrån så att den gått på den gården hela tiden där så ja, då får de hamna där. Och här har vi ju den här som är orsaken till allihopa traktorerna kan man väl då säga. Det var denna Victorn som det började med. Så det var den första traktorn som jag köpte så var det den. Den har ju fått vara kvar hela tiden då. Och sen en 400 här och 320. Det är ju sådana här dussintraktorer, det är ingenting direkt att säga om dem. NIH 275, Farmal D430. Det är ju också sån där, ja det är väl inte, men visst de är lite roliga i sig. Här har vi en Massey Harris till. Och detta är ju då mellanstorleken kan man säga mot, vi hade den stora dieseln hade vi ju där och sen hade vi ju den lilla som var från Lenhovda och så har vi ju denna då som är precis storleken mitt emellan. Här har vi en större traktor, International 560 diesel. Det är ju en jävligt häftig traktor och denna är det till och med turbo på. 1959 års modell. Och då var det så här att de tog fram den här, då var det den första traktorn som de tog fram med 6-cylindrig motor på IH-koncernen då. Och då byggdes den ju först med bensinutförande. Och då var det inga problem. Sen byggde de då den här dieseln och då blev det så in i helvetes högt vridmoment. Så då efter ett litet tag, något år eller ett par år efter de hade levererat ut de här, så brast ju bakändarna, höll inte på dem. Det gick sönder dreven i där va. Och därför så fick ju IH-koncernen då ta tillbaka allihopa traktorerna som de hade levererat och bygga om dem i bakänden och förstärka dem i bakänden. Och det kostade så in i helvete mycket så hela International Harvester-koncernen höll på att gå i konkurs på grund av att den stora utgiften som blev med att de fick ta tillbaka alla dessa traktorerna. Och just därför så är det ju väldigt häftigt att ha just en sån 560 diesel för det höll på att ta knäcken på dem. Och då är det så att på chassibrickan här så ska det vara instansat en triangel på den brickan. Då har den varit inne på renovering i bakänden så den är uppgraderad med starkare drev och så. Och det är en triangel inslagen där på den. Volvo T31 är väl inte heller någon rolig traktor egentligen men det är historien bakom den med. Den fick jag gratis här, stod i skogen här 4 kilometer härifrån. Ja du får den om du hämtar den sa han då. Jaha okej, så jag var och tittade på och var det inga bakhjul på. Så den hade de plockat till någonting annat. Och den hade stått där och så hade stormen Gudrun hade varit där så det hade ju ramlat massa trä. Så det hade ju flygt trä där och tryckt ner rattstången över här och skärmen och sitsen var nedslagen och sådär. Och så
eller ljuddämparen hade ju rostat upp med tiden. Men då var det någon vänlig själ som hade lagt en sån här kraftig gul regnrock som de hade på Vägverket förr. Och lagt här över huven så det inte skulle regna in. Så motorn hade inte tagit fast. Och när jag fick hem den så jag bara rengjorde förgasaren och putsade till brytarna i tändmagneten. Och den startade direkt med en gång. Det är ju helt fantastiskt och den hade ju stått där i skogen kanske i 40 år. Vet du. Det är makalöst vilken kvalitet. Så en sån traktor kan man ju inte göra sig av med. Som har den historien. Sen kommer det lite dussintraktorer igen här. 320 industrimodell är den. Den är ju lite udda i för sig, men han som har målat den här ville nog egentligen ha en Ford, tror jag. Tror du inte det? Det ser ut så. Som är blå med vita fälgar. Så den skulle ju egentligen målas om gul då, för industritraktorerna har inte tillverkats i så jättemånga exemplar. Och här har vi ju en IH B450 som jag gillar ju den modellen, tycker jag är jävligt maffig traktor på dem. Det var väl lite dragkamp där med Volvo eller BM då T55 och den stora dragaren som de hade. Så det var väl IHs motsvarighet ungefär. Och här har vi BM36, 52 års modell, första årsmodellen då med injektorpump. Och jag tycker ju de går ju mycket bättre med injektorpumparna än vad de gör med Bosch-pumparna. Och den här går fantastiskt bra, den är påställd något fruktansvärt. Så den både ryker bra och den går bra och den går fort. Så den kör jag traktorpulling med, veteranpulling med den. En GMB har vi här igen då, Gnosjö Mekaniska Verkstad. Då är storebrodern till den 25an som vi tittade på som jag hade renoverat. Denna heter 45. De tillverkades i 3 modeller, 25, 35 och 45. Så att detta är den största modellen då och där var det ju diesel på den. De tillverkade ju alltihopa där på bruket i Älmhult. De har ju gjutit motorblock själva och växellåda och ja, allting hade de ju då tillverkning utav. Insprutningspumpen är Bosch så den köpte de ju in. Och vissa andra motorkomponenter med kanske, men annars så har de ju tillverkat det mesta. Och den står kopplad framför en boxerad lingrävare. Så den kör jag med ibland faktiskt. Jag gör väl inga stora grävjobb men lite, bara för skojs skull. Jag har ingen historia bakom den, den är köpt på en annons på Blocket i Norrköping. Jag tänkte att en sån måste man ju ha i samlingen. Det går ju inte att vara utan. Det är ju jävligt fräna grejer. Allt fungerar, det är bara till varje stad och köra. Presterar man väl inte så där jädra fina grävjobb, men det funkar ju. Och Volvo T55, stordragare på sin tid. Och en industritraktor T, BM Bison. Och den har nog fått vara med något oerhört mycket, den ser det ut som. Den har varit en dumpervagn bakom den tidigare. Det ser man här på, för det är ju stor hydraulpump här och hydraultank. Och sen är det BG lastbilshytt här. Och den är ju väldigt medtagen och dålig, men den sitter kvar än så länge och den får väl vara där så länge den sitter. Men det är väl på sluttampen nu, det börjar röra sig lite men det får vara kvar. Sen har vi ju en rad med lite större traktorer bakom där. Här har vi en amerikanare modell större, Farmal 966 Turbo. Det är ju en jävligt manlig traktor i min mening. Det är nästan det häftigaste man kan ha. Så då måste man ha en sån. Så är det ju bara. Den är köpt på Öland. Gått som på ett jordbruk där som stordragare. Jag har väl haft den i 5-6 år kanske. Och här har vi en IH 886, ytterligare en amerikanare, en fyrhjulsdriven. Det är ju inte så jättevanligt. Men de fanns ju i olika utförande. I alla fall jag minns ju att de fanns som leksakstraktorer med denna hytten och detta utförande när man var liten. Så att då har man alltid drömt om att man vill ha en sån i verkligheten. Och då fick det bli så. Och då måste man ju ha en amerikansk John Deere 4230 också. Det går ju inte att vara utan. Speciellt med den här klassiska rundhytten som de tog fram då ju. Den är ju väldigt speciell. Men det är ju en kul traktor. Stor traktor, 6-cylindrig, går ju väldigt fint. 8-växlar powershift-låda så att de var ju väldigt tidigt ute med
nymodernheter, lättstyrt och fint och ja, fin traktor. Om man då jämför med den här klumpen som står jämte här, är ju samma årsmodeller på de här två traktorerna ungefär då, va. Och då är det ju, det här är ju rena stenåldern. Alla är ju så supertaggade och superimponerade utav de här BM 800 810 modellerna, och jag förstår att egentligen inte, visst det är ju häftigt och så, men vad fan, det är ju ingen komfort och du är ju dålig sikt och det är ju bullrigt och det är ju en växellåda som är åt helvete. Och, nej, jag är inte speciellt imponerad. Om man jämför mot som den John Deere 4230 då, va? Eller Farmall 966 där, vilka fantastiskt fina traktorer om man jämför då, va? Men det är svenskt är svenskt, så är det ju. Det är många som gillar det, men jag föredrar en amerikanare om jag får välja. Då är vi framme vid en lite mindre traktor i IH-koncernen. En McCormick DGD 4. Det är en tysk traktor, så den är inte amerikansk, men med tjusiga ändå. 4-cylindrig diesel, 54 års modell. Har också lokal anknytning, har gått här på bygden. Först så gick den in på en gård i Åby här borta, och sen så var det en bekant till mig som köpte den uppe i Tolj. Tyvärr så förolyckades han i en olycka, så han avled tyvärr. Och så då köpte jag den utav, eller jag hade faktiskt köpt den utav honom innan han gick bort, men jag hade inte hämtat den. Men jag hämtade den sen då ut hos änkan där då. Och då någon gång i tiden så hade den blivit ommålad. Det var väl också så att han ville nog haft en Ford egentligen, han som hade målat den. För han hade målat den blå med vita fälgar. Och det såg ju för jävligt ut. Det kan man ju inte ha en Farmall-traktor som är målad i blå och vit. Det går ju inte. Så då fick det bli omlackering på den. Den var inte så rostig och dålig, men det fick bli omlackering i alla fall. Den kör pojken på ibland nu. Så vi var ute och körde lite nu på nationaldagen, så då hade han den. Och jag körde med denna istället då ju. Och det är ju från början en Farmall som är från 1951. Och då har det suttit en bensinfotogenare på 38 hästar i den. Men då har jag byggt om den lite grann. Så jag har satt i en rak 8-cylindrig dieselmotor, en Scania-motor som har suttit i ett tåglok tidigare. Har den motorn suttit i. Så då snickrade jag ihop det där och fick ju bygga en adapter till växellådan där, och sen så förlängde jag den. Så den är förlängd 80 cm, så det gick åt 3 motorhuvar för att få ihop en motorhuv då. Jag önskar att vi hade kunnat starta fler, men vi hinner inte. Det tar ju lite tid. Om vi skulle startat upp var och varannan traktor här, då hade vi fått hålla på i flera dagar. Ja. Och den tiden har vi inte. Ja, den går bra, det gör den. Så att det är lite större hjul med en original och så den knatar på. Jag gör ju nästan 50 km. Så och det går stabilt med så långt axelavstånd, så det blir stabilt på vägen. Så den går riktigt fint faktiskt. Vilken samling! Ja, tackar. Och vi har ju inte tittat på alla dina maskiner heller, för nej, du har grejer lite överallt. Ja, det är så. Jag har ju på lite fler än det som vi har tittat på. Ja. Mm. Men jag tänkte jag kommer gärna tillbaka och titta på fler traktorer, men sen hade du också bilar. Jajamän. Och så hittade jag några ännu större grejer som jag tänkte vi skulle titta på också. Det finns ännu mer grejer, så att det räcker gott och väl till ett besök till. Jag tror inte ett besök till räcker, om jag säger så. Ja, visst. Du, tusen tack för att du har tagit din tid. Ja, inga problem, varsågod. Så får vi säga på återseende då. Jajamän, det gör vi. Hej på dig. Tack så du ha. Hej, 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 hej.